Hej hej allihopa, det här är TV Ekvall som är på plats i Doha i Qatar på handbolls-VM. Igår satt jag och såg hemmanationen Qatars möte med Spanien. En väldigt tuff match som till slut slutade med spansk seger, 3 bollar. Men det avgjordes och det var väldigt tajt ganska långt in i matchen. Och framförallt så handlade det om att Aguinagalde, linjespelaren, den tuffa starka, gjorde 4 raka mål. Och det tog liksom slut på Qatar. Men det var ju inte riktigt det som slog mig. Det var känslan av någonting som var lite smått och overkligt och som gjorde mig lite illa till mods, för det kändes inte som att det här var på riktigt och framförallt inte att det var landslag på riktigt. Qatars handbollslandslag är köpt. Det består av spelare från Balkan, Bosnien och Montenegro framförallt, av någon spanjor, någon fransman, tunisier, egyptier och kubaner. Coachat av den spanska supercoachen Valeri Ribeiro. Och det är väl fint att man ibland tar sig an idrottsmänniskor från andra länder som byter nationalitet. Det har vi ju sett i Sverige och det har vi sett tidigare inom handbollen och i fotbollen och vad som helst. Det är bara det att handbollen har en lite enklare väg. Det räcker att du står 3 år i karantän från landslagshandboll så kan du byta nationalitet. Det var tidigare 2 år. Det är inte alls som fotbollen, så att om du har spelat internationella matcher, tävlingsmatcher, så har du väldigt svårt att byta nationalitet och landslag. Men det här är alltså ett helt landslag som är köpt. Det råder inget tvivel om det. Det handlar bara om pengar. Jag har lite svårt att förstå hur man som spelare kan springa omkring att kyssa liksom landets märke på bröstet eller låtsas mima till nationalsången inför matcher. Och göra det här att spela för ett land när man är köpt. För det första så är det någon form av doping som idrotten säger här som vi inte har sett riktigt lika mycket på landslagsnivå tidigare som vi gör nu. Och det är ju en sak att ett klubblag, en arbetsgivare, köper ihop spelare från olika länder och låter cashen styra. Men jag tycker ju inte att landslag ska göra det. Det är liksom inte riktigt idén med internationella matcher mellan olika nationer. Ja, det var jobbigt att se, det var tråkigt att se. Och allt det här innebär ju också att man börjar tänka på hur det ska bli med fotbolls-VM om 7 år här i Qatar. Ska man då också redan nu köpa ihop ett landslag? Det står på Wikipedia-sidan om Qatars handbollslandslag. Det är väldigt intressant. Most players have been naturalized due to the minor in-country population and limited human resources. Jo, tjenare. Det där kan ju drabba vilket land som helst, att man inte har speciellt många invånare eller att man ligger efter inom vissa olika idrotter. Och då får man liksom leva med det. Det är lite det som är idén med olika landslag inom idrottsvärlden. Och visst, ja, man har förstärkt laget för att det inte finns tillräckligt många handbollsspelare eller tillräckligt många människor. Men man har ju framförallt gjort det för att man har tillräckligt mycket pengar att betala de här spelarna. Det talas om fantasisummor, åtminstone inom handbollsvärlden, för att man ska spela för en annan nation. Tidigare har Qatar varit som bäst på 16:e plats i ett VM. Det var i Portugal 2003. Sen har man ibland kvalificerat sig, ibland inte, och kommit runt 20:e plats. Nu har man förra året vunnit asiatiska mästerskapen för första gången och kan gå väldigt långt i detta mästerskapet. Och jag undrar bara, när de här spelarna i det här landslaget kysser nationsmärket på brösten och kanske höjer en buckla, en VM-buckla eller en silvermedalj, vad det kan vara. Jag undrar hur man känner och tänker då. Känner man att man gjorde det för en nation som man tycker om och som man älskar, som man har växt upp i och som man har starka känslor för på många olika sätt? Eller känner man att man gjorde det bara för pengarna? Framförallt, hyckla inte. Jag tycker det är idiotiskt av spelarna att göra det som är med i det här landslaget. Alla vet vad det handlar om. Det handlar bara om cash. Erkänn det. Och låtsas inte som någonting annat.